Vad hittar du i mammas väska? Vad är det med dig och tamponger? Får du sätta på dig hjälmen? Ska mamma knäppa? Ska vi cykla? Ja. Cykla. När man kommer till jobbet och chefen har fixat och städat och lämnar det som det borde vara alla dagar i veckan, då mår man som bäst. Ha en fin fredag. Och när tappar jag den? Meningen med livet.